Nu ska vi köra Vad tänker du på med Stamside. We got something I wanna talk about now tonight. Då frågar jag dig, vad tänker du på? Att sköldpaddor är rosa. Då tänker jag på Turtles, att de hade en massa olika färger och Leonardos ögonbindel var blå. Då tänker jag på Donatellos svärd. Donatello hade inget svärd. jag tänker på att jag sa fel och menade en pinne. Det här med att man säger fel, när man hade rätt i skolan så var det ett R. Fel var ju sånt här, ett V. Då tänker jag att fel var inte alls V utan fel. Eller, nu kan jag få en annan grej jag tänker på. Ja, jag tänker på. Det, jo, det var fel i skolan, men det är ju rätt ifall det är en bock. Ja, om du har laddat ner ett program så får du den här du-du-du och så har du en bock att du klarar det. Ja, eller jag menar... Det jag tänker på är bara okej-knappen i Windows 98. Visst var det många som hängde kvar vid Windows XP ganska länge? Visst, jag sög. Visst, då tänker jag på Arnold Schwarzenegger. Hasta la vista, baby. Och då tänker jag på att robotar ska göra vårt jobb i framtiden. Då tänker jag på Cybernet. Då tänker jag på Cybertron, alltså Transformers-robotarnas hemplanet. Åh, oh, då tänker jag på de här brummande ljuden i bakgrunden av Terminator Salvation. Då tänker jag på Brum, ett av Bamses barn. Då tänker jag på vad den där nu karaktären heter i Bamse som är lång och kanin. Lång och kanin. Lille Skutt. Nej, eller jo. Nej, det var, jag tänkte nu att det inte var Bamse jag tänkte på och att jag egentligen tänkte på Nalle Puh. Nalle Puh. Ja, men det är väl kanin heter det bara. Gul sak. Ja, just det. Stressad. Ja. Det här var 2 minuter klara. Vad började du med? Jag började med sköldpaddor och rosa. Och så slutar vi på kanin i det som inte var Bamse utan i Nalle Puh. Jag kom på nu att jag tänkte väldigt mycket fel. Alltså, tänkte du fel? Hur kan du tänka fel? När du sa någonting så tänkte jag på någonting men sa någonting annat. Oj, intressant. Känner du en konflikt någonstans? Ja. Det är en samarbete med den. Och du sa precis innan att jag inte fick säga ja till frågan, men du var det ja hela tiden. Det var alltså, vad tänker du på med Stamsite? Det finns en hel spellista med massa sköna människor som tänker på massa saker som balsamerad, snövit, att glass är kallt och så vidare. Glass är ganska kallt. Glass kan vara väldigt kallt, kanila i tänderna.